Det är inget målglatt gäng precis hittills i årets serie. Men vi är besvikna över att vi inte får lite bättre utdelning på ändå på det vi skapar totalt sett. Tycker jag, första halvlek är ganska jämn. Tycker jag blir rättvist att det är oavgjort efter den. I andra halvlek så tycker jag vi har klart övertag direkt från början. Och jag tycker att vi förtjänar att få utdelning. Sen är det ju så, sen handlar det om att göra mål. Och det har vi haft problem med under året hittills och fortsatt problem med idag. Men som jag sa till spelarna när vi hade en kort samling efteråt, jag tycker prestationsmässigt idag så tycker jag vi är klart godkända. Jag tycker inte alls att det är en dålig prestation. Sen som sagt så har vi haft problem med att göra mål och fortsatt idag. Men besviken över resultatet, men absolut inte besviken över prestationen. Så att, så länge vi fortsätter att prestera på en okej nivå som jag tycker vi gör, då kommer vi också göra mål till slut. Och å andra sidan, så vi har inte heller förlorat, så att det hade kunnat vara värre än vad det är just nu. Fortsätta att kämpa. Mm. Jag håller med Martin ganska mycket. Jag tycker också att jag är väldigt nöjd med vår första halvlek. Kanske där inte några första minuterna där, men jag tycker vi står upp bra, likt matchen mot Rosengård. Det är ändå ganska hårt pressande Linköping, många skickliga spelare, och jag tycker vi sätter vårt försvarsspel riktigt bra. Jag tycker också att vi klarar att hålla i bollen så vi får lite längre anfall, så att det gör att vi är lättare att vi kan vinna tillbaka den också, men direkt är det över. Så att det är nöjd i första halvlek. Vi skapar lite för lite klara målchanser. Jag tycker kanske vi har lite väl mycket respekt för motståndarna. Men tänker väl hålla till det andra. Sen tycker jag att i andra halvlek så är Linköping klart bättre när den inleds. Där, jag tror att de flyttar upp kanske positionerna lite och vi lyckas inte riktigt med våra uppspel och blir lite tillbakapressade. Men agerar ändå väldigt bra i försvarsspelet och tycker vi håller ihop det bättre än mot Rosengård. Även fast de skapar några målchanser. Men vi är en bra målvakt. Sen tycker jag ändå kul att se att vi... Det handlar nog inte så mycket om, det handlar verkligen inte om fysik, utan vi gör några byten och det tycker jag är häftigt att vi har en ung och väldigt talangfull bänk och kan slänga in två spelare som faktiskt gör att vi skapar några riktigt klara målchanser. Och det tar jag verkligen med mig i andra halvlek. Och också nöjd med prestationen. Jag är klart med facit innan matchen 0-0 bra, men det är klart att vi på slutet även vill göra mål. Vi har också några klara målchanser. Men annars så vill jag berömma såklart Sofia. Jag tror att Pia var här och tittade då. Vi får se vad hon säger. Men också att vår breda trupp visar att det går att förändra matchbilden. Martin, vi vet ju att det här... Historiskt sett så har man inte råd att tappa så många poäng för att vinna den här serien. Är det någonting som stressar er? För ni vill vara topplag, ni vill vara man fightas där. Blir ni stressade över att ni har tappat 4 poäng på 3 omgångar? Det tycker jag egentligen inte. Det är fortfarande så att ska man hänga med Rosengård, då behöver man vinna alla matcher. Så att jag tror att vi redan... Det är väl lite tidigt att säga att de har vunnit serien, men det är väl klart att Rosengård är de absolut största favoriterna. För oss övriga här bakom så handlar det väl om att försöka knipa andra platsen. Men det är ju ingenting vi kan fundera på just nu. Utan just nu så funderar vi egentligen på hur vi ska börja få lite utdelning på våra målchanser som vi skapar. Och bli mer effektiva. Så att det är väl mer det huvudbryn handlar om. Ni hamnade ju också i en målmässigt svag period förra säsongen under hösten. Kan ni gå tillbaka och titta på vad ni gjorde för att lösa den? Alltså att ni har tagit er ur den en gång, är det en trygghet liksom? Alltså vi vet ju, någonstans så vet vi vilken kvalitet vi har. Mm. Men samtidigt så är man ju aldrig bättre än man presterar just för stunden. Och vi har stor tilltro till våra spelare och vår spelartrupp. Så att jag tror att fortsätter vi att jobba på här, både på träning och på match, så det kommer att lossna till slut. Och återigen, det är ju liksom ingen katastrof. Det är okej. Vi har svårt att göra mål, men vi har ju, som sagt, vi har 4 poäng på 3 omgångar. Det hade varit värre om vi hade suttit här med... Hade vi haft 0 poäng på 3 omgångar och inte gjort något mål, då hade det varit en liten annan situation. Sofia, hur skönt är det att göra en sån här match med 2 års skådefrånvaro i ryggen och så möter du din gamla klubb?
Det är klart det är härligt. Alltså jag är sjukt glad. Det, vi ville vinna, men det känns som att jag vunnit ändå. Och det är viktigt att få göra med räddningen också, annars vi är ju pressade, de säger i andra halvlek. Och det är viktigt att hålla kvar laget i matchen också, så att vi kan gå för seger på slutet. Var det någon räddning som du menar med en annan? Alltså jag är nog mest ändå nöjd med den enhandsräddningen, tror jag, skottet som kan. Det där jag känner där, liksom att det är riktigt, ja. Det är där många har varit liksom. Jag antar att det ändå varit en lång resa under de här åren. Ja, jag sa det till, pratade med Maja innan matchen, så det känns som jag är 20 igen. Jag har utvecklingskurva varje vecka så här, det är ganska häftigt att känna. Och fotboll är riktigt kul nu, det kan jag säga. Men alltså som idag ändå liksom ett bevis på att jag ändå är tillbaka. Sen som jag sagt tidigare, jag har inte haft kunnat pressa min kropp och träna så hårt som jag var van att göra. Och jag tål inte lika mycket träning, lika många pass per vecka. Vilket gör att det såklart har tagit lite tid. Men nu känner jag ändå att i matcher, jag är tillbaka liksom. Jag kan prestera på topp som jag har gjort. Kanske inte ska jag säga 100%, men ja, jäkligt nära i alla fall. Sen är det bara att fortsätta bygga upp fysiken liksom under säsongen också och jobba vidare. Har du någon känning alls längre? Känning, jag är svagare fortfarande högerbenet och det är klart att det kan märkas sådär, men jag märker inte av det när jag kör.